Ja, hej. Hej, hej. Det kan låta illa. Ja. Kanske inte låter alls. Kanske inte fungerar. Kanske låser sig. Första gången. Kolla, nu vart vi mörka istället. Ja. Ska vi dra upp nu? Ska vi? Ja. Ska jag dra in ljus? Hej, välkomna. Jag ber om ursäkt. Vi är 9 minuter sena. Första gången sedan Svampriket började anlita Myskogs Productions. Som du har strulat. Ja, det var riktigt kämpigt. Ja, det var det. Och spelet som vi ska spela, One Hour, One Life, drog igång. Ja, men i paniken. I paniken, och vi hade inte spelat. Men vi kan konstatera att vi har dött när vi var 0 år gamla. Och vi dog av svält. Vilket då innebär att... Vilken liten text. Liten text. Ja, det var... Vi chattar att jag höjer textstorleken. Nu förstörde du för mig, för jag klarar ju upplägget här. Ja, du pratar ju hela tiden. Vi har ju tydligen dött av svält, vilket innebär då att där vi föddes, där vi spånade, då var det ingen vuxen. Vi såg att det var vuxna på skärmen, det hann vi se. Ingen av dem tog hand om oss. Ja, någon tog tag, bar oss och dumpade av oss någonstans. Ja, det hann vi se. Sen blev det svart. Vi har medvetet inte kollat upp speciellt mycket. Nej, vi vet ingenting. One hour, one life. Det vi vet är att vi kommer starta som en bebis. Och då kommer vi inte kunna göra någonting själva förrän vi har fyllt 4 år, tror jag. Eller så startar vi som en ung kvinna. Och då kommer vi... Föda bebisar. Är det så det var? Ja, jag tror det. Okej. Okay. Ja. Låter vi rimligt. Ska vi snart köra igång då? Ja, vi kör igång. Men jag ska bara fixa textstorleken i chatten. Det var lite, väldigt, väldigt liten. Var den jobbig? Ja. Ja, men du ser, den är extremt liten. Okej. Okay. Nu kommer det brytas här, känner jag. Ja, nu kommer allt sabbas. Ja. Vi gör sådär. Så. Se, om det blir bättre. Ja. Okej, det här spelas ju med mus. Ja. Så du får ju spela. Vi har mus. Ja. Och vänsterklicken gör stort sett allt, stod det i instruktionerna. Högerklicken dödar man folk eller något med. Ja, det,
Ja, det var lite olika va? Ja. En var döda folk, det ska vi väl inte göra. Nej, kanske. Eller döda kan vara döda. Nu kör vi! Ja, då kör vi. Ja. Har vi ljud? Vet vi vad som händer? Get Reborn. Post review. Vad ska vi göra? Ska vi recensera? Okej. Okay. Ja, nu tog någon tag i oss. Ja, vi kan alltså inte göra någonting nu. Vi kan inte göra någonting just nu. Kenzie Corell är våra mamma, står det. Drank breast milk. Kan du göra det, eller? Va, nej, du är mätt. Nej, you are Mars. Nej, det står ju full. Jaha. Det stod att food meter där. Ja, need carrots, säger hon. Men jag har väl inga. Vi kan inte göra någonting nu. Är det ingen ljud i spelet? Jag vet inte. Jag höjer här. Ja. Hör chatten någon ljud i spelet? Eller är det bara... Oj! Vad gjorde du? Nu, kan du gå nu? Ja, nej, okej, nu tog jag upp mig. Ska vi trycka enter och se om vi kan säga någonting? Ja, kan man skriva, eller? Ja. Ja, skriv någonting. Det är väldigt smidigt att vi inte har ett tangentbord här då. Det låter lite, tror jag. Ja, när hon går låter det. Ja, det är ingen musik i spelet helt enkelt. Ha, hur gamla är vi? Gör du det där då? Nej, jag gör ingenting. Hon släpper ner dig. Ja, var står du gamla vi? Jag vet inte. I've had a good life. Var är min mamma? Du lämnar mig. Hallå? Ja, fast vi är mätta i och för sig. Så hon gav vi den andra mat. Jaha, de har vi som... Har jag fick inte elda mig. Har du gjort ett dagis där, eller? Ja, kanske. Ja, här är det varmt. Jag kollar här nere. Tempmeter här. Ja, okej. Okay, då fryser det inte. Nu dog någon där. Eller var de där skeletten där innan? Nu försöker de hitta rätt barn. Det går fel barn. Ja, vi är ju fortfarande mätta. Ja. Vi behöver nästan flytta datorn närmare alltså. Om vi ska chatta, ja. Ja. Vilket barn... Nu är du hungrig! Agera! Empty water pouch. Popcorn. Men jag trodde du kan äta själv. Nej. Nu, titta, nu fick du bröstmjölk. Ja, tack. Thank you. Tycker de att de tar upp fel barn ibland? Nej, vilken är våran mamma? Är det våran mamma? Ja, det har vi bestämt att det är våran mamma? Nej, det är Kenzie. Titta, det är en naken kvinna, ser du? Med könshår. Ja. Får det här verkligen visas på Twitch? Jag vet inte. Nu är vi hungriga igen. Har vi fått hår nu också? Hungrig, kan du äta någonting nu? Jag har ju hår, jag är ju större. Popcorn. Eat popcorn. Yes, jag åt dem. Gjorde du? Ja. Okej, vadå? Du plockade upp dem och sen tryckte du en gång till för att äta? Ja. Nu kan vi börja göra någonting. Ja, vad ska jag göra då? Ta något verktyg. En hammare. Ja, gå till trädet. Nu är du hungrig igen. Du måste gå och äta så du inte dör. Nej, det gick inte. Du måste någonting att äta. Ja, du käkar bär. Vad Wild då? Gooseberry. Big Hard Rock. Oj, nu blev det musik här. Jag hörde det. Men man är hungrig hela tiden. Ja, men då behöver du ju äta någonting. Du får inte svälta ihjäl. Yes. Tab. Kolla, ska man trycka tab? Nu är starving, nu håller du på att dö. Jag springer. Ät ett får. Inte äta ett får. Ja, du kommer ju dö. Nej. Fan, okej, nu är jag. Det var inte så svårt, va? Ja, nej, absolut inte. Okej. Okay. Ja, okej, jag börjar då i starving. Du får ju leta på någon vuxen. Ja, men hur går jag då? Du klickar där du ska gå. Så. Ja, tackar.
Nu är vi någon annanstans. Nu får hon bära mig tills jag har... Vi är Gavin. Okej! Okay. Då heter vi... Nu blir vi döpta. Men vi heter Mars förra. Jaha. Familiar with update. Vi behöver flytta den där. Nej! Kan jag försöka få... Hur ska jag göra det här? Jag vet inte. Det får stå här någonstans. Men jag har ju min studio här. Nej, men... Det här blir superkrångligt. De drog. Ja. Där är, oh, vad är hon? Den här kommer ramla ner. Mamma! Nej, hon vill att jag ska vara här. Nej, ormje! Kolla! Så du? Rattlesnake! Ät upp den. Den kröp mot mig. Hon ställer tillbaka mig där hela tiden, mamma, när jag går efter henne. Jag blir lite trött på att du bara springer omkring. Mamma! Men de kameran är jättesned på dörren. Jag vet inte. Så kanske. Mixstativet var uppfuckat. Nu är det starving! Mamma! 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 Fo! Man kan inte skriva hela ord som barn. Nej, är det så? Ja, jag skrev food, men det kom bara food. Ja, okej. Okay. Jag kör igen. Ja, kör igen. Nått vargen upp. Du är en kvinna nu. Nej, jaha. Okej. Okay. Jag skulle kanske ha gjort någonting där. Okej. Okay. Akta, det var ju en varg ditåt. Vad är det här? Canada Goose Pond. Var en kniv? Shovel. Va? Vad är shovel? Basket plus fresh grave, basket of bones. Shovel plus fresh grave, buried grave. Jaha, men vi har ingen shovel. Du ska stila spare hands. Du kan få clay där, om du lägger ifrån dig fjädern. Hur gör du det? Högerklicka. Så. Nu har du clay. Ja, oh, bra. Kanske kan bygga. Om du har en sten så kan du få en wet clay bowl. Det är en sten. Nej, det är en limestone. Limestone plus clay bowl. Jaha, bowl of limestone. Ja. Är vi helt ensamma här? Där är en sten. Nej, big hard rock. Jaha, men jag behöver en stone alltså. Ja, en vanlig liten sten. Där! Stone plus stone, stone pile. Men om du högerklickar på den. Så. Och sen då? Nu! Nej, jag gjorde det. En tallrik. Nej, vad fan! Du har ingen mat. Men vad? Du måste hitta mat. Men här kanske jag kan äta. Du får lägga ner tallriken kanske. Jag kan inte det. Det där är inte mat, va? 15 år. Mm. Ja, nu är du. Ja, jag har inte riktigt fått grepp om det här än, känner jag. Eller? Inte riktigt, va? Nej. Nej, en bebis. Ja, och du börjar jättehungrig. Och helt ensam. Vad fan? Okej, 15 år. Men då, man föds ju. Man är 15 år när man föds. Ja. Spring med tungan ute. Oh, det var kallt eller? Det var ju snö. Eller? Ja. Eller, det där är inte okej. Ja. Anna är en vuxen, ja. Mm. Eller 15 år. Men sten var ju bra. Den kunde göra lite allt möjligt. Ja, det kan jag en stone pile. Vad är det där? Flat rock. Vad kan jag göra med en flat rock då? Vänta, jag rätade snäcken där. Jaha. Nej, men du. Om jag tar sten på large stone. Vad gjorde du? En sharp stone. Jaha. Ska du döda någonting och äta då? Kanske? Jag tänkte om jag hittar en pinne. Så borde jag kunna göra en yxa. Jaha. Då behöver det vara en pinne. Den där. Mm. Vad är det där? Jag kan få milkweed där. Kan man äta milkweed?
Milkweed stalk. Åh, oh, häst! Ja. Ta den. Med sten. Lasso plus wild horse, capture horse. Vi börjar ju inte så jävla schysst område direkt. Jag tycker inte. Nu är det kallt också. Vad är det där? Iron ore. Bow and arrow. Nu kommer det frysa ihjäl. Ja. Vi är hungriga också. Men det funkar inte. Food meeten funkar. Har vi fyra stycken nu? Fyra vad? Ja, nu är det... Om de där svarta fyrkanter, om de... Gooseheaders, det vill jag inte ha. Jag vill hitta något bär eller något. Det är ett jättekonstigt spel. Det är en orm. Jag får plocka upp orm. Jag kan inte. Du får snakeskin om du har haft en kniv. Varför kan inte vast sten räknas som kniv för? Nej, jag kan göra en vass sten. Men sen då? Nu dör du snart. Alltså vi behöver ju någon som tar hand om oss. Ja, verkligen. Det var ju grönt. Kan det spinnas någonting? Och nu! Gör en yxa. Nej. Bare hand. Cut. Nej. Ja, nu har du kört. Jaha, 16! Fast det gills inte, det var bara ett år. Du var ju fyra förut. Nu, mamma! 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 Kolla! Alltså på riktigt! Men stå still så hon kan plocka upp det. Nu ska jag följa henne hela tiden. Kan du inte säga att jag älskar henne? Jag får bara skriva en bokstav. Har du skrivit F för food då? Eller? Ja. Okej. Okay. Varför börjar jag grina för? Jag är hungrig igen. För långt ifrån mamma kanske. Nej, jag är starving. Hallå? Jaha, ja, jag fick. Är det thanks det? Ja. Nu jävlar, jag känner att den här omgången kommer vi... Nu har vi någon som tar hand om oss. Titta! Ja, om den inte dör då. Den måste också ha mat. Det här är ett jättekonstigt spel. Men i första omgången, då har vi någonstans att det var jättemycket folk. Ja. Sen har vi ju mest varit ensamma. Men vi har en bra man... Oj! Jag kan skriva två bokstäver. Skriv L-U. Det är väl love you, va? Mm. Kan jag göra någonting? Tog hon nu? Ja, det gjorde hon. Jag tror det är din mamma där. Ja, det är det. Fresh grave och eat on your mother. Nej. Hur ska vi klara oss nu då? Jag är hungrig. Jag kan inte äta. Du måste bli lite äldre. Empty står det. Ett år. Ja. Nej, det är svårt det här spelet. Mast. Oj, de har ju byggt en ugn nu. Här, nu har vi det bra. Ja, nu. Nu är pilbord. Nu vänder det. Kolla, värmer hon mig. För jag var kall, ser du det? Jag var ju kall. Ja, men blir vi varma? Nu blir vi varma när vi står vid elden. You're Evelyn. No. Samira. Nej, du. Nu dog elden. Nu blir jag kall. Vi är alltså Evelyn nu. Den här verkar lite koll på läget.
Vad ska hon göra? Jag försöker slå sig i huvudet med en pinne. Ja, här kan ta vem som helst upp och ammar oss tydligen. Ja, ja. Ja. K. Okej. Mamma. Men spring inte iväg. Du kommer inte hitta hem. Det är inte din mamma. Oj, nu får du gå tillbaka. Nu fastnar jag i en jävla buske här. Gå tillbaka. Ja, jag fick, hon gav mig någonting. Hon ammar mig inte. Jag kan inte äta än. No problem. Kan du gå tillbaka till elden så din mamma inte tappar bort dig? Jag är hungrig. Så. Så är det. Är det min mamma? Jag vet inte. Ja, så ah, ah. Förlåt mamma. Fire. Fyr. Försöker här och pratar. Niklas frågar Leo om han har något tips. På vad nyfödda hade inga bra. Nu är jag hungrig. Fuck. Det här är väldigt, väldigt realistiskt. För att, ja, det är väldigt intensivt också. Liksom mat hela tiden. Ja, men det är realistiskt. Vad gör de nu? De har lärt sig att barnen ska stå vid elden. Typ. Ja, stå vid elden. Home till höger. Är det vårt hem? Okej. Okay. Nej, inte om jag går hitåt. Nej. F. Som food. Ja. Kolla. Oh, fick du hår? Hungrig. Jag går och äter själv nu, eller? Där är ju bär. Ser du det? Nu åt jag bär. Gör det? Eller så fick jag henne. Jag är hungrig igen. Den där busken är ju tom, ser du. Där har du bär. Åh, oh, du kunde ta bär. Och så trycker du på dig själv. Då vet jag. Ja. Ja, men du behöver konsumera. Ja, förlåt. Jaha. Vad är mamma då? Där. Jag måste gå och äta. Kunde du skriva I love you? Nej, jag kommer upp till I love. Det är en pilbåge. Nu är det inte så mycket bär kvar. De borde ju växa upp igen, eller? Nu måste man vattna dem här. Ska du ha en pilbåge? Skjut fågeln då. Gör en pil där uppe. Ser du där uppe till vänster? Det höger klickar kanske. Nej, jag är för liten kanske. Men kanske du hade en pil i sin bågen. Var är du nu? Vad håller du i? En badmintonboll som jag inte kan ta bort. Högerklicka någonstans. Lägg bort den någonstans. Du dör ju snart. Du måste klicka på en tom plats. Men vad fan? Jag försökte ju. Du sabbar vårt bästa run. Vårt bästa run. Ja, det är inte Goti. Det är inte. Nu är du chattansvar. Okej. Okay. Nej, det är inte Goti. Kid. Quid. Frågan av Goti. Orups barn i chatten. Only girl. Sa hon det? Ja, och så dog. Nej. Hon vill inte ha en pojke. Helvete. Jag gillar de här mammorna. Som inte säger only girl och sen springer iväg. Ja, ja. Ja, just man ser en liten snopp. Ja, det är den. Mm. Där. Där är den. Där. Ja.
Sluta ta Brian på snoppen. Vi är Brian. Vi är Brian. Life of Brian. You're Brian. Jag är lite osäker på vad hon ska... Tycker vi en sharp rock? Ja, det är enklast när man föds som bebis och det är folk i närheten. Ja. Jag är hungrig. Du får skriva. Men vad fan? Starving. Gick 2 sekunder. Kalla är vi också. Ja, de har ju inte byggt någon eld här. Ja. Ska hon säga något? You do not need that often. Nähä. Jag håller på att dö. Vad menar med det då? Att vi allt kan... Undra om de ser om man är hungrig. Förutom att man kanske så skriker. Ja, det är frågan. Vad ska hon göra? Ja, nu ska hon gömma sig i skogen och springa härifrån. Ja, precis. Hon är så jävla less. Ja. Jag är så här orolig för att hon kommer ramla ner och dö snart. Där är det 2 buskar. Det är bra. Kolla, nu har du fått lite hår på huvudet. Ser du det? Lite. Brian Shoup. Det är ju som en Brian Shoup. Men jävla, kolla. Homemarker. Mamma. Nu drar hon ett lätt på oss. Jaha. Stone och Big Hard Rock och Shovels momenten. Steaks? Sure. Kolla, nu har vi ännu mer hår. Kan du äta själv? Nu kan jag äta själv. Nu kan vi vänta lite och äta. Ja, nu håller du någonting i handen. Nej, jag håller bäret. Ja, ja. Tänkte jag vänta så länge som möjligt. Kolla, vad många... Nu har skaffat ett nytt barn. Ja. Jag älskar inte om man släger. Ja, det gick inte ända upp. Fan, vad fort man blir hungrig! Gjorde en shaft. Gjorde du den nu? Ja. Vad kan man göra med ett shaft då? You shaft. Yay shaft. Man har gjort ett rep. Om du tabbar på den där, då kan du ju se olika saker vi kan göra. Vi kan göra dry planted milk seed. Milk seed plus fire lika med fire. Ja, men hur får vi fire då? Ja. Okej. Gav hon dig mat? Ja. Bröstmjölk? Jopp, jopp. Ammar så högt upp i åldern. Säkling, alltså. Den kan man nog göra något. Vi är ju typ 4 år nu. Jag gör en sharp rock här så kan jag gå på och kolla den här. Jaha. Glöm inte bort maten. Bra. Snyggt. 17 saker kan vi göra med den här skuren. Jaha. Vi kan göra knitting needles. En homemarker. Jaha, är det det? Rep. Jaha, letterstock. Helvete. Oj. Gjorde du någonting? Då får man äta. Ja. Undrar hur gammal... Fan att man inte ser...
Det är kanske lite kul att man inte ser hur gammal man är i och för sig. Eller? Ja, kanske. Är det mamma det? Milkweedstalk plus milkweedstalk så får vi Fred. Har vi någon mer milkweedstalk? Gör de grejer och lägger dem här. Så. Ja. Då behöver du äta, min vän. Ja, då får du skriva det. Där har du ju bär där uppe. Under dig. Du behöver fan lite mer här bara. Alltså. Och det är lite slut på bär. Hur fan gör man då? Ja, det är typ hon som kan. Du kan skriva längre ord nu. Ja. Can't. Rabbit trap, you're too big, okej. Okay. Åh. Men vad fan ska man äta då? Jag vet inte, Ludde. Jag börjar tröttna på det här spelet. Jag röstar för att vi bjuder dem på en supersportmatchen istället. Vill chatten se när vi kör supersportmatchen? Det är lite mer action. Carrot seed. Oj, nu jävla fick jag barn här. Vad, är du vuxen nu? Ska du ge dem mat eller? Hur plockar du upp barnet? Kan du bära barnet? Jag tryck på alla knappar. Alltså. Oj, kolla vad du går ner i mat då. Wild carrot. Om du kan göra en sharp stone. Ja. Nu kommer han behöva mat för någonting. Jag vill ha mat. Jag måste ha mat till. Fresh grave of your son. Ja, jag då? Vad ska jag hitta på? Du får ju göra någonting, Ludde. Vad är det för något? Snö? Cold. Jag kan inte släppa den där, jo. Det är en hare. Vad fick du? Jag har inte tagit någonting. Jag kommer ju dö. Ja. Det finns ingenting att äta. Här kan du göra en sharp block i alla fall. Årets mamma. Ja. Vi hade väl... Det här är ett jättekonstigt spel. Man hade väl tänkt att det skulle vara... Någonting mer. Ja. Jag har ingen aning om vad det skulle vara, men det här var väldigt konstigt. Ja. Ja. Klara av det här nu. Kör okay. Sista gången, klara av det här. Nu kör vi. Vad får jag vara då? Det här är grönt i alla fall. Då brukar det finnas mat. Det var ju en buske. Jag fattar liksom inte vad man ska äta när man hamnar i sådana här områden. I öken. Vad gör hon nu? Ja, hon löper. Jaha. Vi följer efter. Jaha, hon är långt bort. Nu får du skriva F. Sorry. Bye bye. Nej. På riktigt. Vad fan är det här för hemskt spel? Kom igen, du klarar av det nu. Var det samma mamma? Hon springer iväg, mamman. Men det här är ju för fan bara deppigt. Ja, men jag har varit lite glad där. Varför då? Det här är ju skitdeppigt. En kanin. Det här är jättedeppigt. Hallå, mamma. Pingvin! Kolla, pingvin här. Ja. Vad fan? Jag vill inte ha samma mamma igen. Ja, ah, här har jag en. Kolla. Nej, det är jag du. Är ja, du är din mamma. Jag är en mamma. Vad är det här då? Seeding wild carrot. Och då fick jag ut carrot seed här.
Om jag har till rows så kan jag plantera. Ja, men vad fan. Nej. Vad blir det då? Den kan jag äta. Ja, ah, okej. Okay. Men du kanske kan ge den till kaninen. Vart hade vi kanin? Ner till neråt, va? Ja, någonstans, eller? Ja. Nej, jag ska ändå vara borta. Nej, bara sen snara. Ja. Ja, men då har vi en morot där. Mm. Akta ormen där nu. Vart är minst det? Där. Det finns jättemycket morötter här. Ja, men gör massor med morötter för då har du mat. Så kan du göra ett lager med mat. Okej, spelet är rutor, upptäckte jag nu. Ja. Min prized rock. Kolla, du kan ju harvesta mycket morot som helst. Kanon. Jag behöver göra en sån här hempinne så att jag får en pil vart hemma. Just det, så att du vet vad morötten är. Ja. Oj! Oj, vad var det här? Jaha. Ah, ja, det är bra att ha. Vi lägger det här. Mm. Dags att äta lite morot, tror jag. Japp. Det här är jättekonstigt. Jaha. Simmering water. Kan jag färg? Kan inte äta det. Hur gör du hempinne då? Jag måste hitta en pinne. Jag kan inte hugga riktigt de här stora, va? En kaktus. Nej. Det gick inte. Vad är det där då? Dagtusen. Jaha. Ja. Jag kan inte komma ner så mycket med. Men nu känns det som att vi har kommit på hur vi ska göra. Indu. Då kan jag göra lite färg också. Ja. Vad är det? Ja, det var en sån här morots. Tror jag. Jag vill inte riktigt. Jag klarar mig rätt bra så länge jag hittar morotsplantor. Och det fanns jättemycket sånt där ju. Ja. Men ibland så fattar jag inte riktigt. När den inte vill byta. En pinne behöver vi. Jag behöver hitta en liten pinne. Har du koll på vad morötten är någonstans? Nej, ingen aning, men jag tänker att det finns ju nya morötter. Jaha. Ja, men har jag en unge nu? Det är dotter. Jaha. Vad gör vi då? Jag tänker att ska vi ha det ansvaret? Nu när vi har kommit på hur vi kan överleva ett tag till. Va? Jag tänker vart är min... Var är min sten? Var är min sharp rock? Jag kan inte överleva utan en sharp rock. Vänta här. Så. Bra. Det var elak jag kände. Det var hemskt. Så. Bra att du gjorde det. Var hittar du stenen någonstans? Jag gjorde en ny. Ja. Det var MacGyver. Vart är barnen? Man gör sina egna historier här i det här spelet. Det är fortfarande ingen pinne riktigt. Nej. Vi har liksom... Nej. Hur fort gick det? Usch, vad hemskt.
Hon hade ett bra liv. Våran alkade stenåldersmorsa. Jag lämnar barnet att dö. Fan. Kan inte få allt här i livet. Där är vatten. Och jag vet inte vad du kan göra med det. Men... det är en säljävel. Det blir kallt, vet du. Nej. Slog du till den? Jag hoppas det. Här vill jag inte vara. Ja, eller var det här morot kanske? Nej, det är ett ljus. Ja, vi kan göra morötter och då det, på, det, på så sätt överlever vi. Ja. Vi vill göra något mer. Ja, det känns som lite mer än morot kanske. Nu har jag lite tappat bort morotsplantorna också. Där. Ja, och neråt gjorde ju oss med morötter. Vi måste ju ta oss någonstans där det finns annat också. Vad är det som ligger bakom? Alltså, ska vi spendera vårt liv med att käka morötter? Springer runt och äter morötter och föda barn och döda dem. Ja. Det är så mörkt så att det är fan sjukt. Flinta. Kan vi göra eld? Det borde man kunna göra. Med vad? Mm-hmm. Var ska vi ha våran flinta? Sapling with... Oj, 37 olika grejer. Ja, kunna göra med flintan. Harvest wheat. Ja, men det kunde jag ju förut också. Men... Okej, peelbox. Har du koll på maten där? Okej. Ja, vi båda tänkte ju direkt att nu jävlar kan vi göra eld. Ja, det behöver vara något att... Är det här mer flinta? Ja, det är det. Och en limestone. Nej. Sharpstone plus flint chips. Ja, det har vi lyckats fått ut. Ja. Men var är liksom... Den kan man inte göra någonting med. Jag undrar om du kommer frysa ihjäl. Nu behöver jag äta igen. Hej, Paiden! Vi spelar ett jättekonstigt spel. Där, morot. Du nu var en. Fel läge. Det funkar inte riktigt. Vad ska vi göra? Äta upp det så vi kan amma, eller? Jag ska bli tyst. B. B. Bye. Han drar. Så. Går man ner en ruta när man ger dem mat, eller? Jag vet inte. Man går ner väldigt mycket, tycker jag. Jobbigt att ha ansvar för barn. Det är som just sitta liksom... Hur kan det inte finnas pinnar? Hej då, barnet. Drar du nu? Ja, nu. Vad var det där? Steel... Jaha, det är nog iron. Det är en sån här... björngrotta igen. Nu kommer vi dö igen, nu har vi ingen mat. Men är det så om du går uppåt... Nej, nu blir det grönt här. Här är det lite mysigare att bo. Här är det. Och här har du bär. Ja, här har jag bär också. Och massor med bär har du här. Det här var ju ett trevligt ställe. Ja. Men det är fortfarande inget... Behöver en pinne? Vad är det där då? Det är burdock. Den måste vi kunna äta. Oj, oj, oj. Ja, superbra. Men... Vad... Det är ingen liv att springa runt och bara... Äta, nej.
Vi vill ha en pinne så vi kan bästa. Här är en lök. Nej, det kan jag inte göra. Ja, det är en plockokan så. Rullsnaps. Ja, men det här är ju bästa avgången hittills. Är det här ett litet trapp? Det ser ut lite som Don't Starve, säger Pajlen. Vad har inte jag spelat? Oh, vänta här då. Vad kommer på nu? Nej! Vad ska jag göra med den då? Nu. Men nu vill jag ha home. Jag kan göra... Stonehenge. Jaha. Stone hatchet. Ja, men jag har ju ingen hatchet. Oj, va? Okej, hur många barn? Tre barn har dött. Vad ska jag med pinnen nu då? Jag vet inte. Jag sätter upp camp här lite. Ja, men då ska du komma ihåg vad campet är någonstans också. Hur kunde jag göra en hempinne? Det kunde jag ju förut. Kommer du ihåg det? Nej. Men håller den? Men fan! God kväll, Matilda. Så hur ska vi göra med barnen? Mm. Jag brukar hämta lite flinta. Men i och för sig, om vi får ungen att bli lite större så kommer ju ungen göra nytta sen, förhoppningsvis. Ja, exakt. Mm. Det är lite så man får tänka då. Tappa inte bort det nu. Vad är det där då, röda? Det är iron. Vad är inte det här flint? Nej, jag har ingen sharpock. Ska jag väl om nu då? Jag vill ha bort dem här. Är vår andra unge död nu? Ja. Vad är planen nu? Pajlen undrar var barnen kommer ifrån. Han är rädd. Det ska vi berätta. Det är samlag, fast det är off-screen. Vad fick du nu? Oj, jag fick en massa sån här. Det kanske jag kan tända eld på. Vad tror du? Jag vet inte. Nej, en av två, det var... Vad gör du nu? Går, ja. Pine needles. Så kan jag få pine panel. Trash pit. Men jag har väl inga trash pit. Men det har varit barn, Dennis. Var det? Mm. Ja. Jag har börjat ignorera dem så mycket så jag inte ser dem ens. Ja, passar det för björngrottan? Det känns som att vi gör lite samma sak. Vi utvecklas tiden. Inte så mycket. Jag tar med in den här. Den här går väl rätt bra med mat. Vad ska jag med den då? Jag utforskar lite. Jaha. Så du har med dig. Jag har med mig lite proviant. Ja, bra. Det är inte så mycket man kan... Embelief. Smoldering tinder. Vad är det? Jag kan göra det av embelief. Vad går spelet ut på? Om man, ja, jag tror att det är så här, Pajlen, att om man liksom inte dör av någonting, då är ett liv är en timme långt. Är det så? Ja, jag tror det. Fast nu vet jag inte, för nu föddes vi som 15-årig kvinna, ja. Så då vet jag inte, men det är något sånt. Och sen, om jag har förstått det hela rätt, spelet är ju inte jätte... Alltså det är relativt nytt.
Och just nu så är världen sån att det är liksom stenåldern, men tydligen för alla bebisarna är ju spelare. Är ju spelare. Alla karaktärer som syns är spelare som spelar spelet. Och man kan födas som 15-årig kvinna eller så föds man som newborn. Och då kan man inte göra någonting förrän man har fyllt 4 år. men om jag har förstått det hela rätt så liksom den här världen där vi befinner oss, den kommer utvecklas över tid om folk fortsätter spela spelet. Att de lär sig göra spela andra saker. Spel. Ja, okej. Eller vad gör de då? Spelar de inte spelet? Eller? Jo, jo. Det är som Paradise Hotel grej att säga. Jag har en skål. Vad ska du ha den till då? Stone wet clay. Men... Du börjar bli hungrig eller? Ja. Nej. Och så får du barn. Ja, nu är det lite panik här. Ge mig den där. Bär har du där. För att ha mycket bär. Det är inte det där lök där som är vid sidan av. Så. Du ignorerar båda ungarna eller? Ja, ja. Du är en hemsk människa. Ja, Pajlen, det låter faktiskt som ett intressant koncept. Och det var lite därför jag kände att jag behöver utnyttja Myskogs Production för att titta på det här spelet. Men ja, jag vet inte. Jag vet inte riktigt vad vi gör av det riktigt. Det är ju typ ett survival crafting-spel liksom. Med någon konstig multiplayer i sig. Och vi har ju fötts där det är mycket folk där de har lyckats samla ihop. Och någon har byggt en ugn och... Mm. Men vi lyckas ju inte ens göra eld. Om Tom Hanks klarar av att göra eld, då borde fan vi göra det. Men vi vill ju hitta sten och flinta. Hur kan den inte göra eld, gubben? Nej, men vad fan? Va? Så det? Ja, det var pausen. Så. Jag ska göra något. Vad hemskt. Vad gör du nu då? Går du ifrån... Ja, nu har jag gett upp. Här kan jag massa dela. Det finns ingen mat här. Det är också konstigt när det är liksom områden helt utan mat. Killed by wolf. 32 år. Oh, det går inte så jättebra, man. Nej, det gör inte det. Och nu har vi nästan spelat där inte. Ja, får jag ge upp nu? Ja, du får ge upp nu. Tack. Ja, ska vi bara för sakens skull. Ska vi bjuda dem på ett riktigt spel? Ja, ska vi göra det? Jag roddar lite. Micke roddar lite och om chatten vill ha mera så får ni mera. Vill chatten ha mera? Det är inte det. Jag sätter in olika USB-kablar och sånt. Okej, USB-kablar och en dongel ser ut som. Ja, en dongel. Manne säger ja, för han kom precis. Ja, just det. Han vill ha mer. Ja. Vi byter till en snabb mellanskärm. Mm. Gör vi. Hur snabb är den då? Den här, ska vi byta till den eller? Ja. Jag har ingen pausskärm.
Hej ja. Vänner och kamrater. Bomber och granater. Låsa, då är vi tillbaka. Supersportmatchen. Ja, utvecklat av Kai Forell Game Brand. Nej, Video Game Brand. Nej. Kai Forell. Kai Forell, ja. Ja. Har det kommit till Switch nu? Det har kommit till Switch. Vi spelar på PC. Ja, jag ska köpa det på Switch. Han där uppe till höger är ju någon från någon E3-konferens. Ja, och visst, jag kan inte... Nej, och visst är det så att det är han på riktigt? Ja, så jag fattar det. Ja. Eller det där är inte han på riktigt. Nej, det där är en liten sprite, ja. Liksom pixelgubbe. Lätt det bästa namnet på ett spel på väldigt länge. Start Sportsing. Jag har inte spelat det förut. Nej, jag har spelat det. Okej, okay, man får bara välja här, eller kan man skriva? Triple A där är söder. Okej, okay, men får jag en new då? Eller? Jag är ny. Ska jag? Ja, gör det. Får jag det? Har de övergett oss precis som med barnen? Får man heta så? Nej, det får du inte göra. Nej. Kola som Kumla. Knark. Knä. Knå. Knu. Okej, okay, va? Ja. Men det stavas med G, vet du, va? Vad är det för något? Gnu. Gnu. Okej, vad är det här för olika skillnader? Okej. Okay. Adia... Nej. De okay. Tror alltså att vi ska spela sportmatchen. Vi ska spela sportmatch. Nej, vi ska spela supersportmatch. Okej, okay, vad är skillnaden då? Oj, oj, oj. Vad är skillnaden? Gick ni på den chatten? Vad är skillnaden? Bara, åh, kolla, de ska spela sportmatch. Ja, nice. Nej, du. Här spelar vi supersportmatch. Vad är det skillnad? Ja, det är fler grenar. Okay, det är 10 grenar. Alla grenar. Okej, alla grenar. Sportmatch, då är det bara... 5 grenar. Får man välja då? 5? Ja. Okej, okay, men... Vi kör supersportmatch. Ja, det är alla. Okej, okay, hur svårt är det? Är det att tänka... Åh, får man välja... Jag brukar vara vittna. För att hon är kill one cat, save 10 life. Okej. Okej, vilka länder finns representerade? Ja, Sverige. Equal, lukewarm and lagom. Ja, det var kul. Han är Bolivia. Han är lite mer chill. Okay. Och sen har vi... Estland. Sportfair, Sport Square. Okej. Okay. Claret. For cash, fame and fortune. Okej. Okay. Nej, jag är Johnny Topp. Är det de enda som finns alltså? Ja. Det är random länder. Ja, verkligen. Och nu ska vi börja med... Det här är typ Duck Hunt. Du siktar runt med den, skjuter på. Och så håller jag i B så du åker siktet fortare. Okej. Okay. Och du ska kasta godis till... Prestatus sport. Fan, vad bra spel. Det är kul där, eller? Ja, det är jättebra. Gör vi båda samtidigt, eller? Nej, jag börjar. Okej. Okay. Varför har vi eko? Hör du att vi hör oss själva i högtalarna? Nej. Ja, jag hör det. Det var ju otroligt irriterande. Jag tror att vi inte har så höga volym så tittarna kanske slipper eko. Ja. Det går inte superbra. Fan, ljudet, allting. Det är ju briljant det här spelet. Ja, ljudet verkar en gammal nes-sportspelsljud. Ja. Är det katter vi skjuter på? Ja, det är någonting. Nu är det Frenzy. Vad innebär det? Ja, det kommer lite fortare. Lite mer... Eller mest fortare. Är du nöjd? Nej, jag brukar för 200 poäng ju. Jaha. 73 poäng? Mm. Men det gäller att få... Let's go, knula. Nej. Snyggt. Mycket bra. Man måste skjuta lite framför. Ja. Jag är uppe på 2 gånger. Om du får en till så kanske du får 3 gånger. Glöm inte att använda B också så du kanske är siktigt fort. Johan Westman var riktigt dålig på det här. Ja, han var det. Jag och Sebastian var bäst. Nej, fan, jag hade ju flow där. Ja,
Ja, vad fan, nu hör jag mig själv. Det är eko för fan. Ah, okej. Okay. Ja. Ja, ja. Inte så dåligt ändå. Varför hör vi oss själva för? Jag vet inte. Det brukar inte vara så. Nej. Du, det kan det vara Twitch som ligger i bakgrunden. Ja, det kan det vara. Vänta. Okej, jag vet inte vad det här händer med streamen. Det ligger ju Twitch. Ja, det är därför. Ja, det kan det vara. Så, vi tar bort Twitch. Ja. Okej, vad är du då? Ja, nu är det hoppa. Hoppboll! 180 meter hoppa. Okej, hopp. Så du ner på spaken. Ja. Och laddar, släpper. Och så börjar du ladda upp i luften spaken, igen. Spaken, jag kör styrkors, ja. Vem är du ens? Jag anammar retroheten. Och sen på slutet, inför mållinjen, ska du trycka på båda för att spränga. Så flyger din gubbe fram. A och B? Ja. Ja, eftersom jag har en fräsig Sea of Thieves, jag bara, de är inte gröna och röda. Jaha, just, jag har inga gröna. Båda två. Just, för att spränga. Okej, okay, charge. Okej, okay, hold to charge, release to jump. Charge during jumps to say. Alltså du laddar upp i luften och sen när du kommer ner i marken släpper du spaken. Jaha, och sen. Och sen börjar du ladda igen. Och när ska jag spränga då? I slutet, när du ska över mållinjen. Aha, det är liksom sista. Ja. Okej, okay, ja. Mm. Mm. Akta dig för sanden. Har du börjat ladda? Ja, jag börjar. Men du kommer känna att den laddar. Jag laddar i alla sand. De är blåa, landa på någon. Nej! De rör ju på sig! Nej, man får inte ladda för mycket heller. Nej, det är när man är på blå så kan man råka komma ut. Nej, jag hade ju vunnit där! Oj, du kom. Superlång kom du ändå. Det är inte klart än. Jo. Fan, har jag. Om det utvecklades i Sverige, det är väl ens en svensk kille som har gjort det här spelet. Jag antar att det är Kai Forell då. Ja, Kai Forell. Som har gjort det. Du, Kai Forell. Jävligt Lorry-namn. Ja, verkligen. Ja. Det är lätt en karaktär i Lorry. Vad mycket gladare vi blev när vi började spela det här. Om du trycker på B. Nu? Ja. Varför då? Trycker du på A, då blir du glad. Nähä. Jo. Och så på I. Vad gör du då? Ja, vad ska vi göra? Ja, nu är det basket. Det här är nästan okay. Det roliga. Ja, du springer runt. Jag skjuter med B. Ja, du håller in för att ladda skottet. Ja. Och så Y så puttar du mig. Okay. Men trycker du på Y och puttar missar. Och missar, då ramlar det. Ja. Okay. Ja, ska vi köra? Ja. Kan man spela 2-2 på det här, eller? Ja, eller 4-4. Vad gör du? Jag puttar dig. Men kan man bara gå fram och tillbaka? Ja. Nej. Men hur gick du upp? Kan du gå uppåt? Nej, man hoppar bak. Nej. Nej, fan. Oh! Så nära. Ja, men. Domar. Oh, lumpan! Nej! Nej, vad fan! Du dubbeltryckte. Så tycker jag för tidigt. Nej! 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 Bra kast, Lund. Tack! Nej! Skoja! Nej! Sarg på kanadensan.
Vad är bollen? Nähä. Nej. Det var första halvlek. Nej, nu blir jag nervös. Det är skitjobbigt. Lumpa. Det är så sjukt att jag gett dig själv ett smeknamn. Chatten måste ju veta vem han den där figuren i mitten är. Han är från någon E3-konferens. Det här var... Nej. Oj, kör vi. Nu ramlar den där metallgrejen i. Nej. Nej! Fintan. Vad var det där då? Jag passar mig själv. Ta den då. Kan väl göra. Nej! Så nära hela tiden. Nu är det långt ifrån. Vadå långt ifrån? Nej! Jag tryckte först! Snyggt va? Åh satan! Vilket jävla skit! Det här sitter rätt. Är du stressig? Ja, det är det. Men kom då, boll, fan. Men, måste jag trycka uppåt typ också? Nej, utan det är bara hur mycket du laddar och vart du är. Du laddar för kort. Jag leker med dig. Ja, okej, jag leder med 6 poäng. Du kastar åt fel håll. Äsch! Yes. Skitspel. Vad mörkt det är. Ja, det var ljus. Vi har ju en lampa där. Ska jag tända den? Ja, gör det. Åh! Oh. Det var just när vi började streama. Okej, okay, nu är det bolt och sen har du bara A att tänka på. Press angle, okej. Okay. Det kommer gå en mätare liksom, först med vinkeln. Ja. Du trycker A och sen hur hårt du trycker A. Och målet är att få bollen, att du ser det är poängfält. Stora fältet först är minst poäng. Ja. Så du vill ju få bollen att landa i 40 poäng. Plus att du vill att den studsar i väggen först. För då får du dubbla poäng. Ja, men vad är det här nu då? Det är vinkeln. Och ska jag trycka en gång för att få vinkeln? Och så är det motvind också lite. Men A. Ja. Så jag tar sådär hårt. Det var lite löst tror jag. Det är nog rätt bra. Ja. Nej, det var lite knäppt. Vadå, är det bättre? Ja, man vill ju studsa i vägg. Varför då? För man får dubbla poäng. Jaha. Om man nuddar väggen alltså. Nu är det 7 medvind. Och nu gör jag jättehårt. Typ. Mm. Men, tack. Vadå tack? Fick du också ett kyrk? Jag var nära på dåligt. Det var ju också kul. Men vinkeln fattar jag inte riktigt vad den gör. Vinkeln på kastet. Men hur högt är man kastar då, eller? Ja. Men för klient. Blir jag matt på mig själv. Ja. Ja. Vart ju utjämnat i alla fall. Jo, men... Nu kan vi... Nu dubblar de. Jag leder med 10. Nu är sista. Mm. Kan du få 300 poäng om du sätter den i backen? Oj!
Fan, den leker med. Det är väldigt skillnad i intensivitet i de olika sporterna. Ja. Men det här är ju skitkul spel. Mm. Och man kan spela fyra eller? Fyra, ja. Spelar man alltid i lag då, eller? Nej. Man kan spela individuellt eller köra två mot två. Okej, okay, så du kan spela fyra stycken mot varandra i basket? Ja, det är ju kaos. Fy helvete. Walltime. Ja. Ja, man ska, det som kommer upp. Det är, nu är det gitarr här då. Ja, ungefär. Och du håller uppåt liksom för att... Du kan, man kan ladda hoppet. Så är nästa ett A som du ska hålla i. Då håller du in A och trycker upp och då laddar han. Och sen börjar han blinka, då kan du släppa. Då hoppar du två steg. Och så tar du tag i nästa. Jaha. Okay. Vi kommer se här. Mm. Oj. Så väljer du liksom en startväg här eller vidare, jag kan börja här. Så trycker du den första Y, då håller jag in nu och så trycker jag uppåt, då börjar den blinka. Eller så hoppar man bara ett och trycker man snabbt här. Nej! Nu tog jag! Ja, då en chans till. Och så är det såhär kombos, två stycken knappar. Nej! Nej, det där var ju svindigt svårt. Fast man ska hålla uppåt. Ska man hålla uppåt hela tiden typ? Ja, eller? Man kan hålla snett också. Man kan hoppa snett. Men det heter Supersportmatchen. Vi spelar det på PC, men det finns till Switch också. Det är så va? Ja. Inte till något annat va? Inte vad jag vet. Du håller upp hela tiden? Ja. Ja. Men laddar du, är det bara för att du inte släpper liksom? Alla tre knappar. Den är ju svår. Ja, kul spel. Ja, Ice Climber referens. Jag har aldrig klarat. Ligger där uppe. Nice. Hej gubbs. HV. Ja, absolut ytterligare en anledning till att skaffa Switch. Super ja. Mario Odyssey. Skaffa Switch? Ja, det tycker jag är skrivet. Det är supersmidigt. Ja, har du inte Switch? Alltså? Har du inte Switch? Alltså Super Mario Odyssey klarar utan, men det finns jättemycket andra bra spel. Nu ska vi kasta slägga, fast med Cappy, vad den är. Det är det där djuret som vi sköt godis på. Okej. Okay. Och det är en helt enkelt en hålla in och snurra spaken. Eller styrspaken. Ja. Släppa A. Mm. Sen kan du fälla ut en fallskärm. Om du är på väg ut från skärmen. Mm. Fäll ut fallskärmen på A och styr in den. Ja, okej. Okay. Ja. Jag tror man har två kraftställ. Okej. Okay. Nej, två. Det är sjätte sporten vi kör. Mm. Welcome Spotters. Exakt. Men vad är det för jävla djur? Ja. Jag vågar inte släppa. Det var för dåligt. Tog du inte fallskärmen då? Jag försökte, men det går inte att rädda vad som helst. Okej. Okay. Nu kan jag lätt vinna. Kan man betala med Nintendo Switch? Okej. Okay. Tyvärr. Nintendo kan man inte göra någonting online. Sen ska jag bara släppa. Mm. Nu kan jag lätt vinna. Kommer du ihåg han? Fem bästa Switch-anledningarna. Ja, exklusivt vet jag inte, men... Det är, ja, precis. Det finns ju massor med... Men alltså, Zelda. Zelda, Super Mario Odyssey... Mario Rabbids. Celeste. På Supersportmatchen. Det finns ju jättemånga. Switch har ju så jävla mycket bra spel. Det är ett bättre klass. Men tror du inte fallskärmar då? Ja, snart. Där. Den tar ju ner farten lite. Så jag vill ta den så sent som möjligt. Fan. Det här var kul. Nu du. Det här var skitkul. Det här är ett kanonspel. Ja.
Så finns det så här världsrekord eller leaderboards. Och eftersom jag skaffade det väldigt tidigt så var vi ju högt upp på leaderboards i hela världen. Ja, kolla! Det kan bli match om det här om du får träna lite. Metroid, inte Metroid. Street Fighter, Mario och det kommande Metroid. Menar du Street Fighter-samlingen då som har kommit Ante 85? Hur mycket? 54? Ja, nej, men det är inte så jävla. Det är fyra sporter kvar. Mm. Det här är enkelt. Det är bara höger, vänster. Undvik grejer. Jaha. Okej. Okay. Ja, samla plups. Då får du bonus. Street Fighter-samlingen är kanon. För den har jag också på Switchen. Och vilka spela Street Fighter som man vill. Mm-hmm. Jag har inte Street Fighter. Mm. Fast jag vet inte om, om Switch är bästa konsolen att ha. Jag spelar Street. Okej. Okay. Jag är ju rätt både dålig och ointresserad av fighting-spel. Helvete, lumpan. Ja, du är ute. Ja. Jaha. Nej. Man är den bästa Wii U-titeln här. Ta det lugnt. Köp en Switch för alla bra spelen kommer till Switch. Jaha. Captain Toad kommer ju nu till exempel. Ja, just. Bara det en andel. Kräftfest. Jaha. Ny Kimen. Okej. Okay. Osexa i världen också. Eller inte, men på min konsol. Ja. Men vi är ju uppe på topplistan i hela världen. Är det så? Ja. Ja, nu kanske vi blir mer Peter, men då när jag köpte. Vi får kolla sen. Ja. Nu är det kuddkrig. Okej, okay. Man flyttar, punch, Peter counter, så retas. Okej, okay. Ja. Okej. Okay. Det här är ju... Det här är avancerad fighting. Ja. Och sen är det viktigt, det är en 10 sekunders rond. Är man närmast mitten så vinner man. Ja. Counter. Nej. Yes. Nej. Det är för fan. Nej. Det är ju typ punch out ljud nästan. Då vann du. Ja. Nej, nu är det typ löpgrenar kvar. De är jag sämst i. Okej. Okay. Varför jag inte gjorde det, man? Den historien kan vi ta när vi träffas någon gång. Ja, nu ska du springa och hoppa. Jaha, är det sån där? Mm. Du får inte... Trycker du A två gånger idag, då ramlar du. Så du kan inte drrrr hur mycket som helst, så det måste vara varannan. Det här är roligt. Om jag tjuvstartar nu, ja. Då kommer jag få starta längre fram än dig. Nej! Det är jättedumt ju. Helt rimligt. Nej! Det var tråkigt. Det måste vi göra. Vi måste göra det igen. Åh. Jag vinner Ludde. Ja, men den här vill jag revansch i. Kolla, då så är det bra att toucha om lite så här. Då får man fart. Ser du? Som att man hoppar bock. Fast inte så.
ta det lite lugnt. Jag är inte tröttare ut mig till. Och den där vill jag testa igen. Bossen Ör. Ja, den bossen. Den, kan bossen. Man välja bara så här en sport? Nej. Man får nog välja fem. Okej, nu kör vi en när vi väljer fem. Så den där vill jag ha revansch på sen. Innan vi gör kvällar. Nu är det bara 100 meter. Okay. Wow. Jag drar på sån här vattenmashing. Du bara plurrar med. Fan, vänta, super. Så glad. Jag vet inte hur vi kan komma med. Luhu, så hör. Om man förlorar i karusellerna tar man igen på något annat. Vad fan är det för? Vad är det för? Ävlar, jag trodde jag skulle gå om det. Jaha, då får man se dig på prispallen nu, eller? Ja, nu ska jag skaffa en ny kina. Jaha. Vad då? Jag ska gråta på prispallen. Nej. Sen ska man kunna städa bort all konfetti. Det vet jag, det fattar jag inte riktigt. Men det finns ingen konfetti. Nej, det är det. Men jag vet inte om man... Nu kanske det kommer konfetti, kolla. 9 sekunder, 833, 100, det är sjuk tid, skriver Peter. Ja, eller? Kan du göra det? Nej. Jag tänker om man är fler, om man är 4 spelare kanske den fjärde kan springa runt och göra saker. Ja, ja. Ja, men vi kör en sportmatchen då. En sportmatchen? Sportmatch. Ja. Ska vi kolla världsrekord? Ja, just det. Se vad det ligger. Om vi... Ja, det här är, ser du Johan där, han är bäst på att springa. Åh, jävlar. Johan är bäst på den. Local. Jag är bäst på att kasta så. Ja, men vi ska inte ha local. Nej, kan vi gå till... Ja, så se om det... Nu, varför kan det heta här så här? Här är Global World Toss. Johan är alltså bäst i hela världen på bolltoss. Är det sant? Ja. Är det spelar inga det här spelet? Nej. Cappy Froad, ja, det ligger jag på 8:e plats. I hela världen? Ja, ja. Här är 8:e plats. Ja, 20:e plats, inte så bra. 11:e plats. 9:e. Det ligger topp 10 på väldigt många ändå. Ja, wall climb, men var länge att det bara var 6 stycken som hade ens klarat hela väggen. Okej. Okay. Ja. Ja. Där är Weissmuller igen. Han gillar springgrenar. Ja. Mm. Ja, då kör vi en sportmatchen. Okej. Okay. Mm. Du vill... Båda springgrenarna. De jag inte kan. Ja. Ja. Det var den och den andra. Och hoppbollen vill vi köra igen också. Den springer igen. Ja, och kuddkrig och hoppboll. Och basket. Avsluta med det. Ja, basket är ju... Okej, okay, då kör vi en sportmatch nu innan det blir kväll här. Det blev en lång strid. Det blev en lång strid. Ja. Jag är ju såklart Maj. Ja. Johnny Top. Jag vill ju komma in på topplistan. Jag tror det är bäst om du inte tjuvstartar. Mm. Och så tar du iväg det direkt på go, för då får du en liten boost. Ja, men det går inte att räkna go. Nej, för att han... Nej, men... Yes. Att ägt av sin egen... Hybris! Fan, vilken pisstid! Jajamän! Men det räcker för mig. Jag tycker absolut att du ska köpa en man.
stödja han som har gjort det. Jens Forell, eller heter han? Kai Forell Gaming Brand. Video Game Brand. Så tror jag. Hoppas Kai gör flera spel. Ja, det får jag. Med Supersportmatchen 2 liksom. Ja, med andra grejer. Ja. Nu ska vi hoppa också. Ja. Glöm inte att hålla in länge på de riktigt höga. Hålla in den länge. Ja. Oj, nu. Nu är jag och pilla. Men vad fan? Nu, men! Det är ett vackert tjej. Ska man... Trycker du hela tiden eller? Ja. Håller igång nu. Lumpa får gå och lägga sig. Ja, verkligen. Vad är det här? Det här är Glenn inne. Hej Glenn. Sen fick Glenn, han fick inte se supersportmatch. Nej. Han fick bara en sportmatch. Nu har jag fått. Ta det lugnt nu, höger. Nej, inte synka. Nej, men nu har han... Pappa, inte tack. Vad händer nu? Det är det sjukaste. 66 sekunder. Gamla PC-spel. Vad är det här? Nu vet du hur du gör. Ja. Det jag tycker är bäst när man hamnar i såna här grusgrejer, då trycker jag snabbt ner och sen små hoppar fram. Då kommer man snabbt. Jag ska testa med den här. Nej, båda grusar. Det var om lumpan. Brutalt dåligt. Samma. Fy fan vad bra det är. Du kan se action. Nej, ja, du missar action. Jag såg ju. Jo. Skitkastade dig. Du blev ju för liksom självsäker där. Vart en classic show. Jag vill ju jämna ut det. Vilket jävla briljant spel. Nu är det sagt. Det gick bra för dig. För dig, ja. Vart? Oj, vad händer nu? Jag råkar trycka fel. Oj, den är... Oj, nu vill vi byta sida. Nu är det avancerat. Nej! Fan! Det skulle aldrig ha slagit igen. Fan, det blir samma sak igen! Yes! Vilket jävla skit! Vilket jävla skit! Han. Är det bara basket kvar nu?
Nej. Nej. Jo. Där är det. Ja, jaha. Ja, just det. Men! Det är snyggt. Ja, man kan inte knuffa när man... När man har bollen. Men den kastar inte rakt upp. Nej, det går inte. Du måste ju liksom komma från kanten här. Åh, jag är så nära hela tiden. Ja, det är inte jag. Eller? Nej. Nej! Yes! Fy fan! Jävla skitspel. Nej, det är otroligt. Det är ytterst när man gör 2 poäng, men det är oftast 3 poäng. Äsch! Fan! Break. Men alltså, inte för att förringa er, men att ni ligger på topp 10 på massa, det måste betyda att det är så lite folk som spelar det här. Det skulle jag ju säga. Eller hur? Och det är lite sent. Ja, verkligen. Det är väldigt bra. Hoppas vi gör någonting bra för... Vi kan ju få det. Ja, men... Oh, det kunde du ha dunkat! Det är en achievement ju. Okej, då ska jag försöka göra det. Yes. Nu ska jag spela igen. Spring. Fintigt. Nu är du körd, Ludde. Fintar dig. Nej! Yes. Can't jump in, dead girl. Fan! Åh, vad snyggt det var. Åh, nu är läget. Det är 3-2. Nu ska jag avgöra matchen. Den är för lång. Skitspel! Yes! Nu har du det tajt på 20 sekunder. Nu ska jag bara spelförstöra. Fan, det såg man ju komma lång väg. Oh! Jag vill ju så gärna dunka jag också. Okej. Okay. Okej. Okay. En timme, 1 hour, 1 life. Ja. Vilket vi typ knappt förstod någonting av. Nej, det är... Det var krångligt. Svettigt nu, supersvårt matchen. Om ni ska köpa ett av de här spelen. Köp det här. Det här var jätteroligt. Ja. Och det är ännu roligare på typ. Ja, det måste vara briljant. Ja, då så. Ska vi avbryta det här? Det ska vi. Vad gör man? Jag vet inte. Tack för att ni tittade. Och så vidare. Ja. Ja. Mm.